Trappad mig. Nej, jag slog sönder den. Han trappar igen. Trappar igen. 3-4 traps har han gjort på mig nu. Are you kidding? 4-5 traps! Va? Aldrig! 5 traps hade han. Skojar du eller? Hur fan kan de ha så många traps? Tjena YouTube. Idag ska ni få se ett klipp ifrån när jag och Alm lirar med den nya roboten i säsong 10 i Fortnite. Och tar 2 stycken back-to-back victories faktiskt, tack vare roboten. Den är fett OP. Se till att kolla hela videon hela vägen till slutet. Lämna en nice kommentar, tumme upp. Och glöm inte att prenumerera och klicka på klockan så får ni en notis när nästa video går live. Nu rullar vi klippet. It's safe. Låt dem slåss mot varandra. Det är ju en, det måste vara en solo kvar med dem. Ja. Jag ska inte vara här uppe. Out. Hur ska du gå på den? Mäcken? Ja. Aldrig, det går ju inte. Ah, ja. Lama! Va? Vart då? Skaffa sköld. Ja, men stå still! Stampa på den. Nej, inget medkit. Ta medkit. Hur ska man ha sköld med mats? Jo, för att när det kostar 200 mats, då får jag en sköld till roboten. Okay. Men allt du slår sönder, allt man har sönder, det får man. Vänta, kolla här. Ja, men så. Nu ska vi se om jag kan fixa en sköld, det tror jag. Yes. Nu försvann den. Ja, den funkar bara en stund om andra ord. Men alltså, ser man att det sitter någon i roboten om man bara står still? Ja. Nu tar vi dem igen! Död! Där också! Kom igen nu igen! Oh! Igen! Kom igen! Kom igen, kom igen! Hoppa, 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 hoppa! Jag ska stompa dem. Stomp! Stomp! Knockad! Stompa nu då! Gå dit och stompa! Va? Här! Lever han då? Alltså va? Det är ju inte sant! Alltså de kan ju inte mena! Nu hoppar jag ur också så att du vet. Alltså va? Den är ju så OP så är det ju sjukt! Den är sjukt OP. Kök jag. Vill du hålla kök? Nej, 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 nej! Ah! Hoppa mot dem, hoppa mot dem! Åh, jag träffar båda! En är knockad. Jens. Shotgun. Döda. Du. Ser du roboten med Polar Peak eller? Ja. Let's go for it. Fort. Alltså inte en chans att vi får. På andra sidan jordklotet. Vi kommer vara typ där och så hoppar någon in i den och då är det bara sprikuta på bakåt andra hållet. Mm.
En knockad. Jag hoppar ut. Det här är bra distraction. Nej! Alm, nej! Men! Han är ju ensam! Jag hoppar in igen. Hoppa, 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 hoppa! Ja! Så jävla bra! Nej. Diva. Nej, varför? Oh, the spring! Ja, jag är ute, jag är ute, jag är ute, jag är ute. Ja, så ja. Tack så mycket alla som har kollat på videon. Ni är grymma. Jag skulle också vilja bara berätta att jag har precis fått en creator code på Fortnite. Så om ni vill stötta mig så se till att knappa in den i support och creator i Fortnite. Eller när ni köper ett spel i Epic Games Store. Koden finns här nere. Och den är bara att knappa in och då håller den i 14 dagar. Tack så hemskt mycket för er support. Tack för att ni har kollat. Vi ses!